Rasmus Andersson som har vana av att vinna och avgöra sträckor på 10 mila. Han skapade ju en ledning på 10 minuter där på långa natten ett år. Så det är en rutinerad löpare. Och det ljusnar ju rejält, och som de var inne på studion, nästa sträcka kommer de inte springa ut med några lampor, tror du? Det tror jag inte kommer behövas. Vi har klarat oss helt utan lampor under natten, och nu kan vi se att det behövs inte. Nej, vi har inte tänt en enda lampa. Jag har inte ens tagit fram den i väskan. Det har inte behövts, som du var inne på. Nej. Och här ligger vi väldigt, väldigt bra. Fyra lag passerat vi. För nu i 2:20 lite drygt sedan Johan E. Claesson för SNO och här. Ja, vi gör så att vi rundar av här ett litet tag ifrån den här kontrollen efter 3,1 kilometer. Kommer tillbaka med lite fler lag såklart när de närmar sig. Och det är ju precis som ni rapporterar från skogen där, att tittar vi på GPS-spåren så är det mycket mer klockrena kontrolltagningar från de flesta lagen. Det verkar ju också som att Tampereen Pyrinte har lite högre fart än vad Södertälje Nykvarn har just nu. Men det är ju också en sak att gå ut i ledning och bevaka den mot att Tampereen Pyrinte är ute och jagar. Och hoppas ju såklart på att få syn på en rygg framför snart. Och även om flera av de här topplagen från i fjol ligger ganska långt bak i nuläget, så är ju de lagen som är här framme, Södertälje, Tampereen Pyrinte, NTNUI och Linné, de har ju riktigt starka laguppställningar rakt igenom. Så det är ju en spännande fight att se fram emot här när vi nu då har fyra lag inom 1 minut och 39 sekunder. Vad vi saknar här är ju Orion. Men ska vi lämna ut till Rickard och Jonna igen då för fortsättningen här. Fyra lag har varit där. Vänta på Orion till exempel. Vi väntar också på Orion. Vi är uppe i 4,5 minut, så att jag har inte sett någon Orion och ingen stämpling från Orion. Då öppnar det ju upp lite mer för dem. Bäckelaget passerade ju här precis. Precis, just nu ja. Och vi har väl tisaren som ska vara där. De har ju klurit nästan samtidigt de där två, va? Men ingen Orion heller. Och nu uppe över 5 minuter. Ja, vi har ju sett att det går att missa på den här sträckan fram till den här kontrollen. Även fast jag tycker att de här tätlagen har sprungit indistinkt in till den här. Ja, verkligen. De har haft full koll på orienteringen. Och öppnar väl inte upp så där jättemycket för lag där bakom att ta in. Nu kommer någon lite längre ner till vänster. Ska vi se vem det är. Kan vara en femte sträcklöpare där också. Ja, men nu kommer det en stark lampa. Tisar. På väg in mot oss. Ja, kommer här. Och då pratar vi 5:40 någonstans, va? Och Orion. Det var det Orion som missade det där, som var långt ner till vänster, såg du det? Ja, vi har Orion med en svart natttröja där. Så ett lag till, men det var 50-träckan han. Ja. Ja, vi är uppe i över 6 minuter då. Nu hade vi ju ett litet hopp ner till nästa lag. Var KV 7:40 efter, så se om de har kunnat ta in tid eller om det dröjer. Ja, vi väntar på KV och de andra lagen här ifrån 3,1 kilometer på den sjätte sträckan. Vi kommer tillbaka när de närmar sig.
Ja, moderklubben är ju Säterbygdens OK, för Rasmus Andersson här har ju visat genom åren hur duktig han är. Framförallt på natten skulle jag vilja säga, men han är kapabel även på dagen. Och han gör ett bra jobb så här långt, OK-Linnés Rasmus Andersson. Är 19 sekunder långsammare än Severi Kymäläinen fram till den där första tv-kontrollen. Men har ju plockat lite grann då på Johan Erik Larsson. Ja, nej men det ser väldigt forcerande ut, så att det känns som att han har verkligen siktet inställt på att komma ikapp framförvarande lag. Och det är inte helt olikt Dalarna det här. Nej. Vissa av bergen och sluttningarna så kan man faktiskt hitta det i Dalarna också. Visst är det så. Ja, han... Vi har fortfarande lite kontakt med Rasmus här, men det går fort för honom. Mm, och det är ju som sagt, man ska kasta sig ner i sluttningen, men fortfarande ha full koll på vart kontrollen ska sitta. Nu är de ju ensamma, de här lagen där uppe. Och då får de ju göra eget jobb. Ja, då lämnar vi till Rickard och Jonna igen där ute efter 3,1 kilometer. Vi sitter och väntar på KV åtminstone. Om vi tittar på klockan, för nu har det gått mer än 7.40, det har gått över 8 minuter sedan täten var här. Och Johan är klar som för Södertälje Nykvarn. Och det var väl 7.40 som KV var bakom vid växlingen, va? Jo, men det var det. Men tendensen är ju att lagen där bakom tappar tid på Johan Eklarsson. Kommer väl här, va? Eller? Nej, jo. Är det? Stämplade de 8,5 minuter efter. Har alltså tappat lite tid på Johan i tät. Men det gör många. Ja, så är det ju. Det var väl Tampere Pyrite som har gått snabbast fram till den här kontrollen som hade plockat på Johan. Men också även Linné hade ju plockat lite grann. Konstaterade vi ju. Ja, det öppnar ju upp för IKHP och OK Bank Kristianstad och Malung, va, som var ungefär samma tid vid växlingen. Men den tiden har passerat den också. Så tendensen att de går snabbt där framme. Det är... Ja, eller framförallt säkert kanske. Ja. De här lagen där bakom känner kanske att de måste ta lite större chansningar. Och... stressar kanske lite mer. Men vi har ju en fantastisk utsikt här också. Om vi vänder oss om också lite grann här. Det är ju magiskt ställe där vi sitter på. Och de var inne på lite dalaterräng. Håller du med om, va? Ja, men det är det. Lite finare kanske. Bitvis beror på var man är i Dalarna kanske. Ja. Ja, ska vi se här nu då vilka som kommer in här till kontrollen. Här är sträcka 5. Det stämmer alldeles utmärkt. Och sträcka 6 här uppe ser ut som det var. Ser vi Pong Kristianstad här? Yes. Som kriget. Där kommer Malum. Det var väl Toron som var där, va? Före, precis. Då är vi uppe i, nu ser jag inte jag var det. Dryga 10 minuter efter är då de här lagen. Men ingen i Kåp, va? Jag vill inte se om de var där. Nej, det var inte hon. Inte hon. Kommer Kristianstad, va? De stämplar där. Har det gått över 10.5, 10.40 där någonstans, va? Sedan Södertälje Nykvarn här och stämplar det. Ja, det här blir ju... Vilken spänning vi får. Och vi är egentligen bara på 6:e sträckan. Halva kaven är avklarad. Men hur ska det sluta? Nej, det känns som att... Det är en ganska öppen historia ändå, än så länge. Nu ser vi lite fler lampor på ingång. Ska se om det är sträcka 6 eller sträcka 5. Är det Densen som kommer här, va? Är det inte det? Det är det. Ja, då är vi uppe i 11.20, lite drygt, lite mer där till. Densen stämplar och ger sig upp
för liten klättring kan vi väl avslöja. Ja, men man blir belönad med den. Om man orkar tänka på det så är det en otrolig utsikt uppe vid nästa kontroll. Om man vänder sig om. Precis. Men gör man det? Kanske inte. Ja, det beror på om man är jagad eller inte. Annars tror jag man ska titta framåt och försöka sätta kontrollen. Men som sagt, vi får väl se. Ja, men vi kanske ska vara kvar ett litet tag till här. Eller om vi ska runda av nu när myggen börjar komma tillbaka. Var kom de ifrån nu helt plötsligt? De har vi ju varit befriade för länge nu. De förföljer oss lite grann. Ja, känns så. Men vi sitter ju kvar en sträcka till och kommer att ta in lapparna även på sträcka 7. Det kommer vi göra. Ska vi ta ett lag eller ett par lag till här nu som kommer här uppe när det har gått 12,5 minuter. Så kommer Starklappan. Kalleman är precis. Det är väldigt bland man ska se någon som bor högt upp. Full fart här uppe. Där kommer de. Hälsingesundesajt. Vi ska Hälsingesundesajt stämpla där och då har det gått 12,50. Vad hade vi nu till Göteborg? De var ju 12,11 bakom och de kommer här borta faktiskt. Här kommer Göteborg. Då har de inte tappat så mycket fram till den här kontrollen ändå. Lite tid. Strax är det 13 minuter nu här i Göteborg bakom. De stämplar här nu då. Ja, ska de börja göra någonting så lär de ju plocka lite. Inte bara sekunder utan minuter faktiskt. Nej, det är ju så att de måste börja plocka. Och ja, men som sagt, det är ganska många sträckor kvar. Ja, så är det. Och de har ju en otroligt stark avslutning. Ja, det har de verkligen. Jaha, ska vi göra så att vi lutar oss tillbaka ett tag till här och njuter av både femte och sjätte sträckare som är vid våran kontroll och snart, det dröjer inte så länge innan sjunde sträckan ska komma hit också. Så vi njuter fram till det och lämnar över till studion för den här gången. Absolut, 15 lag har passerat där alltså. Ett lag vi saknar är ju HP. IKHP, Johar Hertin, borde ha varit där men han har tappat rejält här. Ja, och det har varit en lång runda runt, rekat av ett stort område men inte fått koll på grejerna tyvärr. Så han har nog lite smått panik där ute, ser det ut som. Även Halden saknar idag. Håvard Redinger springare som sprang världskuppen för Norge faktiskt i Östfold här för en månad sedan. Ja, och det är så. Halden är liksom på båda de här sträckorna är de i samma område och gör misstagen. Så de får inte alls till det på de här gafflade kontrollerna när de då har legat ihop med lite folk och så ska man plocka sitt eget och så blir det fel. Och sen är det bara snurra, snurra, snurra. Och fortsätter också BIF Göteborg. Det biter inte. Johan Högson har tappat en minut fram till den här passeringen. Ja, och en liten krok har jag sett, men det var bara en väldigt liten så att han gör det nog väldigt bra, men lagen i täten går bra. Ja. De är lika bra som han är om man tittar löparna mot varandra individuellt. Så jag tror ju att han hade gynnats mer av att gå ut på en rejäl nattsträcka då, att det ska vara bäckmörkt. Nu så tror jag att farten saknas lite. Det här är Martin Guide alltså för tisaren som ju ligger sexa. Den är vid passeringen vid 3,1 kilometer. Vi är på väg nu upp över i ett ryggen och sen ner då till kontrollen på andra sidan. Jag är lite ensam här på sjätte platsen, har en minut fram till Bäckelaget. Men han var ju tillsammans där förresten med OK Rion och Hugo Larsson. Men vi ser inte Hugo i den här bilden. Nej. Det är ändå ganska god sikt här. Ja, absolut. Och Hugo körde ju den där helsvarta Orion-nattdressen. Men tisaren, ja, de gör det fortsatt väldigt bra. Väldigt bra faktiskt. Ja, härligt att se tisaren från Hallsberg. Som vi fick en jobbig start i damkaven där Elinor Kärnlund hade en dålig dag helt enkelt. Så är det. Och hamnade rejält på efterkälken.
Här tittar vi då på Södertäljen kvarn och Johan Ek Larsson, Tampere Pyryntö, Severi Kymäläinen, som inte snabbast längre fram till den där passeringen. Ska vi se vem som är snabbast. Det är Topi Syrileinen, Helsingsonisaret, som är snabbast fram till 3,1 km passeringen. Mm. Det vi ser här är att de går liksom i samma mittparti, nära sträcket, och nu det börjar bli ljusare. Du ser brett, och då behöver du inte safea upp med stigarna på samma sätt, utan du kan toucha dem, springa lite och så kan du gena. När det var mer mörker så ville de liksom safea upp mer och springa längre på stigarna. Ja, det finns väldigt mycket aktivitet här uppe på Vitbergsområdet. Såg några kolmårdsungdomar där, och här är det lite mysigt. Manus Ok och Skogsmårdarna. Deras lilla camp här inne på läktaren. Och det är flera som har slagit läger här på läktaren i Skellefteå Kraft Arena. Ja, men det är bra. Det behövs lite påhejningar på löparna som kommer in och springer ut. Och så den jobbiga resan upp till startpunkten bara. Ja, och sen bara fortsätter det. Ja, verkligen. Men det är rätt gött när man kommer upp dit och bara kan tänka, nu har jag nästan gjort en kilometer. Och så, ja, då är det en kilometer mindre kvar på banan. Ja. 60 lag har förresten växlat ut på den sjätte sträckan. Och Kåre var här alldeles nyss 38 minuter bakom täten. Ja, på tal om tuff start så var ju det ett lag som hade en riktigt tuff start. Och det har ju inte gått att vända på. Nej, de var ju 14 förra året, Donnaboda. Mm. Men det upprepar de inte. Och här är Halden då, Håvard Wedige. Och det är ju inte lätt att få fram då vilken nivå ligger jag på. Men oj, vad högt upp han är. Ja, han har många punkthöjder att besöka, och vissa kan ju vara ganska lika en sten. Men han har inte alls träffat rätt, utan ner till stigen och sen, ja. Till slut så fick han det där, men oj, där rann tiden iväg för Malung. Det var innan 3,1 km. Han har varit där nu som 22, 17 minuter efter. Han har tappat nästan 10 minuter på de snabbaste fram till den kontrollen. Ja, och i precis samma område hade Halden problem på sträckan innan. Stora Tuna också varit där, Henrik Johannesson. Han är trea ut dit. Han har tappat knappa minuten då. Eller jämfört med Södertäljen och Kvarn har plockat en halv minut faktiskt på täten. Så att Henrik Johannesson springer bra fram dit. Det ska man notera. Uppifrån 21 nu, Stora Tuna. Så här är läget för 3,1 km förresten. Då är det täten. IF Göteborg där alltså på en 15:e plats. Drygt 13 minuter efter täten. Mm, och bästa andra lag då, äntligen nu i lag 2. Och där har den Stora Tuna och Halden då. Även Frejdig och Liding har passerat också den där passagen bakom då. Stora Tuna och Halden. Och här har vi tätlagen som är på väg mot 12:e kontrollen. Och Tampere Pyryntö går ju starkt. Han har hög fart. Jag tycker Sno gör mycket bra, men som sagt, det kan ibland vara lättare att jaga än att bli jagad. Oh ja. Johan Ek Larsson och Severi Kymäläinen för Tampere Pyryntö. Och in i bild ser vi också NTNU i komma. Det är alltså Anders Westöl som springer för NTNU i. Och ja, det är lite svårbedömt hur långt man ser, men det är ju god sikt när ljuset kommer fram. Så i vissa partier så småningom så kan de säkert skymta en löpare långt framför sig. Jag ser då Johan Ek Larsson här. Ligger på rätt nivå där. Stigen där. En hård kompass. Ja, här styrs han in via punkthöjden in i den där sänkan. Ja, men det har sett ut som att han har väldigt bra koll på grejerna. Lugnt. Och plocka kontrollerna istället för att lägga bort 20 sekunder här och där och stressa. Mm. Väldigt snyggt där av Johan Ek Larsson. Föredömligt. Mm. Och även Oko Linné. Det är liksom,
Ja, nästan samma avstånd mellan de här lagen. Ja. Linné lite närmare NTNU än vad NTNU har framåt. Det var ju 57 sekunder efter Severi Kymäläinen efter Johan Ek Larsson där vid 3,1. Och nu är det lite mindre. Nu är det kanske 35-40. Mm. Någonting sånt. Ja. Men de här fyra lagen i toppen, de har haft bra koll på sin orientering och kontrolltagningarna. Och sen är det där bakom sen som det stressas mycket mer. Ja. Det är en bra analys. Den här sträckan är ju kilometern längre ungefär än den femte sträckan. Så att de har en liten annan väg nu till TV-kontrollen. De har tre kontroller till att ta då, eller de. Det är de två första lagen som har tagit den 12:e. Vid den 16:e har vi nästa TV-passage. En liten sänka uppe på Nöppelberget där bland stenen, klapperfälten och annat. Smått och gott. Ja, det blir ju lite annan karaktär. De har varit i ett mer diffust område där sikten kanske inte är så bra. Och så ska de istället upp på berget med lite gula partier. Och ja, där det som bromsar där är ju kanske att det blir lite mer knöligt. Plus att du måste ha koll på sluttningen då, exakt vart sitter kontrollen. Frågan om Rasmus har koll på läget här. Det är ingenting att läsa på i princip. Och Linné alltså, nu måste han vika neråt här. Mm. Ja, det är de här mosspartierna. Det kan vara lite sämre sikt, men troligtvis så kan han se att det öppnar upp sig i höjdpartiet eller där sänkan ligger då. Det såg ut som han styr ner lite grann. Ja. Och klar ner på en fjärde plats just nu i tävlingen. Och Linné är verkligen med där framme. Har ju bäddat väldigt väl här, men även MTNU har ju en fantastiskt bra. Det har ju alla lagen i och för sig. Södertälje kvar nu är väl de som är den sämsta avslutningen, men den är inte dålig den heller. Nej, för de kommer ju lite underifrån, ja. Och har säkert liksom, de är medvetna om att ja, men vi är lite underdogs. Men ja, de har ju erfarna löpare de också. Ja, ni ser. 45, 46, 47 sekunder ned till Tampereen Pyrentö. Severi Kymäläinen alltså. Och Johan Ek Larsson, han tar stigen runt där. Ja, och jag blir förvånad. För ja. De där stigarna är väldigt knöliga och den liksom ringlar sig. Här borde han bara kapa rakt upp. För han ska ju bara rakt upp till stigen. Och det är en fin gul häll. Han har liksom detaljer att ta på. Jag tror han tappar på det. Och TP kan liksom gena lite. Ja, vi får se om TP gör det först. Mm. Det vet vi inte. Men det där kan vara lite teamiga strategi också. Safear lite ändå sådär, någonstans. Får hoppas det, så att det inte är lite tröttigt. Att det går nog lite snabbare att springa på stigen. Men TP går faktiskt rakt på här. Så är det. Och jag tycker att, ja, det borde han vinna på. För att det är kortare och du ska ändå ta stigningen. NTNU då går stigen då. Ni ser Severi Kymäläinen spår där. Han har gått upp i sänkan där och skurit av även där. Mm. Och sikten är ju god och så börjar det liksom, det är ljust. Du ser och fångas upp av saker. Men det är ju så man måste göra. Alltså det är det han kommer att kunna kapa de här sekunderna på, att han hela tiden optimerar. Han brant den åsen där och blir en enkel den där kontrollen för Johan Ek Larsson. Ja, det var faktiskt en ganska snäll kontroll utifrån att stigen finns där. Och nu är det nere i 30 sekunder ungefär, ska jag tippa avståndet ner till Tampereen Pyrentö. Och bakom då så NTNU går runt. Ja. Får vi se om Linné, som också snävar lite här i början upp från skidspåret. Om de fortsätter snäva så kommer de ju kapa lika mycket mot NTNU som TP gjorde mot Sno. NTNU sprang ett riktigt S där verkligen. Ja, det känns ju som att han lämnar stigen efter sen. Så att, ja. Men Linné går runt också. Ja. Och sen ser ni Bäckelaget komma in i bilden ner också. Jo, fortsätter Ingård.
Mm, ser ut att vara fin riktning. Det är ju ett fint, han har ju ett lite grönaktigt område med en tydlig beståndsgräns på vänster sida som man då kan lyfta blicken mot för att se till att man håller riktningen. Det snett ut där från Johan Eklarsson, hör du? Ja, men jag ser... Här kommer de att vara samma snart nu. Mycket fler optimeringar på Tampere Impurinte. Ja, det var väldigt vad snett han gick ut där, Johan Eklarsson. Och här är de nu tillsammans istället. Då är den 14:e kontrollen. Vid den 16:e har vi nästa tv-kontroll. Ja, titta här. Mm, han blir inplockad. Jajamän. Sen har vi två lag där fram i täten tillsammans. Severi Kymäläinen har gjort det här bra för Tampere Impurinte så här långt. Ja. Sen om Johan Eklarsson kan hänga med där. Ja, man får ju hoppas det, för att lite grann ett trötthetstecken kanske liksom att han glider och nästan går ner när han kunde ha hållit riktningen och bara klättrat lite grann i början, så hade det varit en enkel sträcka. Så det gäller ju att bita i nu då. Det känns som att han inte riktigt orkar haka på här. Nej. Och Linné ser vi gör en liten sväng på 13-kontrollen. Ja, och vända ovanför. Tillbaka. Ja, sprang ovanför den där branten. Ja, alldeles strax ska vi få bilder då från den 16-kontrollen. En liten sänka uppe på Nöppelberget. Här är vi då. Och nu får vi också se lite grann hur det ser ut för Johan Eklarsson, hur han ser ut i ansiktet och hur mycket han plågar sig själv just nu, för att nu får han slita här. Mm. När Severi Kymäläinen har kommit i kapp. Ja, och sträckan är ju inte slut än, så det gäller ju att vända på det här mentalt och bara fortsätta ha lite självförtroende, för han behöver ju ha framförhållning på vilka kontroller han själv ska plocka. Och ni ser, de är inte tillsammans. Det är en lucka ner där till Johan Eklarsson. Det är Severi Kymäläinen för Tampere Impurinte i ledningen här vid den här lilla gropen. Och här kommer Johan Eklarsson då för Södertälje Nykvarn. Ja, han har ryggen ändå på TP där, men han får bita ihop nu, Johan. Ja. Så vet vi då att NTM nu är på väg också till den här kontrollen alldeles strax. Har de ett par kontroller till uppe på Nöppelberget innan de tar sig över till Vitberget. Är det NTM nu i den lampan vi såg där nere? Anders Westöl. Det bör det vara, va? Ja, det bör det vara. Det kan ju vara en tidigare sträcka eftersom att de kommer ihop här, men... Det är ju NTNU i. Absolut. Jag sa att en liten grop, det är en liten sänka. Den här kontrollen sitter vi med, det är så öppet här. Ja då, här kommer NTNU i. Och sen lampa till där bakom. Det bör vara Linné då och Rasmus Andersson. Ja. 1:11. Han var 1:38 efter, men om vi räknar till Tampere Impurinte då, så var han 40-41 sekunder bakom. Och nu 1:11, tappade en halv minut. Mm. Har Westöl gjort då på Severi Kymäläinen. Och så Linné då här nere. Här kommer Rasmus. Mm. Ja, ska de försvara den här ettan? Det är frågan det. De har ett bra läge. Ja, det har de. Men det gäller att trumma på här. Och här ser vi då
bakomvarande lag med GPS. Vi har ju Bäckelaget på väg ut mot 13:e kontrollen. Samtidigt som Turemetsen Caveat är vid 12:e kontrollen. Ja. Det är rätt utspritt här bakom nu. Mm, ja, men det är nu det drygas ut och det är svårt att plocka placeringar på slutet. För alla löparna är ju bra sen också. Så det kan gå att behålla en väldigt bra position även om man kanske inte har den starkaste avslutningen. Och det är väl det då som kan göra att man kan resonera som så att man kan ha en lite starkare löpare i början så man verkligen kommer med i draget. För på slutet då så kan man ändå behålla en bra placering. Fram till 3,1 km här på den sjätte sträckan så kan vi notera det att ravinen nu börjar vakna till. Axel Granqvist är snabbast fram dit. Så ja. Kanske börjar vända trenden lite grann för ravinen nu som har en stark avslutning. Ja, det har de verkligen. Och de har ju inget att förlora. Det är ju bara att satsa. Okej, då står jag här med Malin Agervik Christiansen som har sprungit sin andra sträcka det här dygnet. Berätta. Ja, nu har vi haft valt att ha ett lag i herrstafetten i år, så då blev det min lott att ta långa natten. Men det var väldigt kul. We switch language to English. You have a women's team in the men's relay. Why have you chosen to do this? Mostly it's just for fun. Our main focus has been on the women's relay, and then this was a good thing to do. We're here anyways, and we've traveled far, so it's really nice to do this with the other girls. And you ran the long night. How was that? It was super nice. I've only run the men's relay once before, but then I didn't run this long. But I really enjoyed it. It was tough, but I tried to keep a pace that I could keep the entire route. So I'm really glad that I did it. And next year, it will probably be more night for the women as well. What do you think about that? Personally, I really enjoy running in the night, so I think it's cool, and I hope that there will be a lot of girls who enjoy it, or maybe learn to enjoy it. So, I hope it will be good. Yeah. And what do you think about the rest of the relay for your team? I think we have a few girls in the end here that mainly will try to get around the course, but I think it's nice to do, and I think we will be happy when we reach the finish line. Yeah, good luck with the rest of the night. Thank you. Ja, härligt kämpat där i det Agervik. Nej, det var Malin där. Det var Malin Agervik Kristiansson, så jag säger rätt. Så ska det vara. Här väntar vi nu på Bäckelaget då, va? Ska vi vara på väg upp här på en femte plats. Ska jag nämna det också att 5, 6 och 7, de sträckorna är ju gafflade med varandra. Så att det är ju gaffling kvar efter den här kontrollen också. Så att det är ju fortfarande öppet, naturligtvis. Ja, man kan ju inte bara klandra en löpare när det har tappats några sekunder sådär, utan det kan man ha med gafflingarna att göra, och det är först efter sträcka 7 som vi då kan summera liksom det här partiet som de är ute på. Där har vi Bäckelaget och även, är det Orion eller? Det kan vara Orions nattdräkt då. Ja, det bör det vara. Hugo Larsson i så fall, då är ju före tisaren. Mm. Och det gäller där med Hugo Larsson och som femma då Bäckelaget sexa. 6:20 efter. Då har Orion bara tappat en halv minut faktiskt från 3,1. Sprunger bra Hugo. Mm, ja, det är bra jobbat. Och tagit in en minut där på Jo Fortsätt Ingård som har varit tillsammans med här då. Ja, fint och kul att se Orion. Så här högt upp, ute på den sjätte sträckan alltså, är Orion. Och här är det en lucka, det såg vi på GPSen också. KV va? Turemetsen kan jag veta, ja, hade vi klivit kan förbi också vara det, där. Ja. Men det var några lag som var rätt nära varann. Lättländaren Friis Spektors springer ju för Turemetsen Caveat den här sträckan. Täten är ju uppe på Vitberget.
på väg ner mot de sista kontrollerna innan förvarningen. Ja, det går fort här. Får se lite, det var beräknat 55 minuter på den här sträckan. Hur det de går, ligger till på det? Ja, de gör nog inte det. De har 48 minuter fram till den här passeringen på sträckan, så 55 gör de inte. Nej. Men det är som sagt, det har varit inga av de här riktiga löppartierna som de första sträckorna hade, och då är det svårt att kräva samma kilometertid i snitt på de här 5an, 6an, 7an. Funktionärer ute och checkar kontrollerna och enheterna. Här kommer Martin Gajda för tisaren, som jag tillsammans med Hugo Larsson, den är över 3,1 kilometer. Tisaren är alltjämt bra med den här tävlingen på en sjunde plats just nu. Ja, men de får ju kämpa för att behålla en fin placering. I och med att det blir utdraget så finns det goda chanser för det. 8:20 efter. Ja, han har tappat 2,5 minuter drygt från 3,1. Och här ser vi då gafflingen efter våran passage här. TP. Som en helt annan gaffling där, ser ni. Eller gjorde han miss där? Ja, det kan han också ha gjort, för han vände på stigen där. Ja, jag skulle tro att det har med gafflingar att göra. Ja, men då passerade Johan Ek Larsson där igen, Severi Kymäläinen. Och på väg ner mot förvarningen här då väntar vi på... Ja, det är väl... Ja, det är han som kommer här. Jajamensan, här kommer Johan Ek Larsson. Så Johan Ek Larsson är i ledningen här nu på väg in till växling. Så Södertälje Nykvarn alltjämt i ledningen när nu Erik Börjeskog ska ut på nästa sträcka, den sjunde. Ska vi se då om vi har TP. Är det Severi Kymäläinen som kommer här uppe kanske? Nej. Jo, det är det. Rödvita ärmarna där, absolut. Severi Kymäläinen. Det är tvåa då, men då tickar klockan på här. Sätter en klocka där då för Severi Kymäläinen. Det är nästan 50 sekunder sen. Jämfört med, eller efter rättare sagt, Johan Ek Larsson. Men det var nog lite gafflingarna som gjorde att den här utgången här på den här sträckan. Ja, men det finns lite partier där det skiljer lite grann, och det kommer ju visa sig sen på nästa sträcka också att det kan svänga tillbaka. Men det är alltid skönt som för Sno här att få en liten lucka och få gå ut själva. Ja då, Erik Börjeskog ska ut nu på den sjunde sträckan. Ja, rutinerade herrar här i Södertälje Nykvarn just nu. Och det skadar inte när det handlar om 10 milen. Nej, det finns mycket att vinna på det. Man har varit i positionen, vet vad det handlar om och kan hålla sig kylig. Ja då, Södertälje Nykvarn alltjämt i ledningen. Och en cool Erik Börjeskog. Och han kommer ju kunna möta vissa av de jagande lagen här utanför sen, eftersom att NTNUI och Linné är på väg in mot växel också. Absolut. Bägge har varit vid förvarningen där, NTNUI och OK Linné. Men först Tampereen Pyrynte och deras växling, och är nöjd Johan Ek Larsson. Eken. Ja, med all rätt. Absolut. Men det finns sträcka här av Severi Kymäläinen också för Tampereen Pyrynte. Han är snabbare på sträckan än Johan Ek Larsson. Men bägge har gjort det här och hållit ihop det bra, bägge två. Ja. Och för Tampereen Pyrynte nu ut på nästa sträcka, så alltså Alexi Sorsa heter han. Ja, Tampereen Pyrynte är absolut med det här, och det är också NTNUI, väldigt intressant. Anders Westöl kommer in här då som tredje lag. Och här blir det över minuten. Det blir 1:20. Vad blir det exakt då när NTNUI växlar? 1:22. Och här kommer Rasmus Andersson för Linné.
Oskar Sjöberg ska ut nu för Linné. Och för MTN är det Isak Jonsson som ska ut. Som ju landslagsdebuterade som senior då i samband med världscupen i Östfold. Ja, och NTNU har ju nu 4 löpare som har sprungit i norska landslaget i år. Så ja, det är spännande. De har ju lite erfarenhet då av internationellt motstånd. Men även Åko Linné här och Oskar Sjöberg. Alltså Oskar har visat en bra formkurva den här våren. Kul att se honom tillbaka. Hörde man sa Rasmus? Nej, när det var kortan. Jättekul, det är bara att köra. Ja. Nej, men det är underbart att höra en sån kommentar, sån spontan kommentar. Jättekul. Ja, men man vill ju mycket hellre ha med sig det liksom, än något så här som blir kravfyllt eller så. Så att. Här ser ni då när Kalmar Rasti är på väg in till den här passeringen vid 7,9 kilometer. Att KV har varit där som 10, Densen 11, Malung 12, Panke Kanstad 13, Kalle Vaste 14. Och här kommer Johan Högstrand för IFK Göteborg. På 15:e plats är IFK Göteborg då 4:35 efter. Nej, förlåt. Nu läser jag alldeles fel. 13:24 bakom. 13:24 bakom. Han är 4,5 minut långsammare än Topi Syrjäläinen, Helsingsonestaget, som är snabbast fram dit. Ja. Nej, det är inte lätt för dem att vända på det. Nej, det är det inte. Det biter inte riktigt för IFK Göteborg. Ska vi se då Axel Granqvist också på väg dit om en liten stund. Öppnade ju väldigt, väldigt bra fram till den första passagen för sitt OK-ravinen. Och mot förvarningen, ja, det är ju, vänta en liten stund här. Det är ju Orion Bäckelaget framförallt då som ju var tillsammans där uppe vid passeringen 7,9 kilometer som vi väntar fram till förvarningen här om en liten stund. Mm. Och den 7:e sträckan kan vi jämföra med den 5:e sträckan, men den här 6:e var lite längre. Ja, det fanns lite ytterligare parti att vara ute på. Men det är lite spännande gafflingsvarianter som gör att det kan splittras upp lite även om man har legat tillsammans ett tag. Och får vi se här om Bäckelaget kommer ha andra lag med sig eller om de blir själva. Yes, då har vi Johan här som växlar i ledning efter 6:e sträckan. Hur känns det att komma in i ledning? Ja, det är en barndomsdröm. Alltså det, man har vuxit upp i klubben och det är 10 mil är något väldigt, väldigt stort för SNO. Och, ja, man har liksom legat hela vinterträningen och drömt om just det här ögonblicket. Så att, ja, jag blir lite rörd själv. Ja, vad fint. Du gick ut i ledning, sen så växlade det lite under banan och sen så kommer du in i ledning under slutet. Visste du under tiden hur det låg till? Ja, men jag kände att jag skulle inte springa ett liksom stressigt lopp, utan jag skulle verkligen förvalta den här tiden som Filip gav mig efter Jeppes dunderinsats där på långa natten. Och jag tog det väldigt, väldigt lugnt i det tekniska och ja, sen så tryckte jag på när jag kunde, men så sakta jag in ordentligt. Sen kom det en liksom 45, 50, 60 sekunders boom tror jag, och då kände jag liksom att nu är det någon som kommer. Och det blev väl lite grann skönt också, då fick jag liksom springa lite med honom ett tag. Det var väl kanske Severi från TP där. Sen i slutet så gick han ut snett och då tänkte jag, men det gäller inte att vara inne först på den här sträckan, men jag gör mitt lopp så får jag se vad som händer. Och ja, det blev som det blev. När förstod du att du var först in? Nej, jag misstänkte ju det när jag såg att han stack iväg, så tänker man att det kan ju vara supergafflat i slutet också på en sån här sträcka. Men jag kände att ja, kanske. Men det är ju så, vi satsar inte på att vinna sträckorna, utan vi satsar på att springa bra på hela stafetten. Och det är ju lite av vårt vinnande koncept. Och sen är det här bara en bonus. Tar ni hem det här? Det är jättesvårt att säga. Vi har jättestor respekt för de andra lagen, men framförallt har vi respekt för terrängen. Så att vi springer våra lopp och så får vi se hur långt det räcker. Men vi får väl hoppas att det går så bra som möjligt. Vi håller tummarna. Lycka till! Tack! Underbart att höra till Johan Ek Larsson där. Många visdomsord också verkligen. De kan det här med 10 mil, Lena. Ja, men det kan de. Och, ja, men det är så kul att höra
Att han, ja, men jag blir lite rörd. Ja. Att, ja, men det blir stort när man håller på att förbereda sig. Och då är det så skönt att leverera. Och han behöll lugnet fastän han gjorde något litet misstag och kunde se att det nästan var positivt att komma ihop med ett annat lag för att sen då hitta tillbaka till sin egen orientering. Ja, vi väntar då på Orion eller Bäckelaget ska det vara. Bäckelaget har faktiskt snurrat lite på slutet. Här är Orion då, ja. Helt svart. Ja då, här är Hugo Larsson. Kan ju vara så att de har varit ute på samma snurr, men Orion är i alla fall före. Ja, helt klart. Här kommer Hugo och ska växla över till Hugo Unason om en liten stund här som femte lag. Och här är Bäckelaget också då nere vid förvarningen med Jo Forseth Ingård. Och Bäckelaget väntar nu Sven Hellmüller på den sjunde sträckan. Här är Hugo Unason som ska ut nu. Jag ska inte säga otrolig, men det är en fantastiskt fin placering för Orion. Femma efter sex sträckor. Ja, nej, men det är riktigt bra jobbat tycker jag. Och de har ju en bra avslutare. Ja, verkligen. Anton Johansson där på den sista sträckan. Och här är Sven Hellmüller för Bäckelaget alltså. Bra drag här på Hugo Larsson. Mm. Har ju också löst det här väldigt, väldigt bra. Inte gå på några stora miner utan varit jämna och stabila rakt igenom tävling så här långt. Ja. Och det räntar. Ja, och precis som Johan Ek Larsson säger att vi ska inte vinna sträckorna. Vi ska genomföra dem. Och att de har respekt för terrängen. Även tisaren Martin Gaida har varit vid förvarningen. Stora Tuna har varit vid 7,9 meter placeringen. Henrik Johannesson, han fortsätter att springa helt okej. Han är trea på sträckan så långt. Han är nu 16,51 bakom. Och Tuna är på en 19:e plats. Väntar snart på ravinen fram till den placeringen. Och där vid 7,9 men så vi ser Hugo Larsson ta sig in här. Kan notera att MTNUs andra lag fortsätter springa bra. De är på 17:e plats i tävlingen. Det är väldigt, väldigt starkt av MTNUi och deras andra lag. Hugo Larsson då till Hugo Unason alldeles strax för Orion. Och en femte plats, 8,51 bakom. Då är han ändå på sträckan nästan 8 minuter långsammare än Severi Kymäläinen. Ja. Det har gått fortare i täten. Ja, det har det gjort. För de lagen. Och så Sven Hellmüller då. Ska ut här för Bäckelaget. Och det är Jo Forseth Ingård har tappat ännu mer. Nästan 9 minuter långsammare än Severi Kymäläinen på sträckan. Och här Martin Gaida för tisaren. Även Toru Metsänkäviä för Helsingin Sunnistajat är på väg ner till växling. Halden passerar nu 7,9 kilometer ska jag säga också. Över 20 minuter efter. Ja, det Håvard Wegner har inte haft någon bra sträcka heller. Nej, två sträckor där och så... Oj, oj, oj. Ja. Ett riktigt ras. Ja, tyvärr. Viktor Asen och Håvard Wegner har inte haft den bästa dagen i sina orienteringsliv. Ja, tisaren då. Martin Gaida. Som skickar ut här nu Makita Zvijain på den sjunde sträckan för tisaren. Även IK HP har ju varit med på ett sånt rejält tapp på den här sträckan då. Här då ska vi se när Toppi Syrilänen kommer. Han är snabbast på sträckan så här långt. Gör en jättefin sträcka. Och här är Robert Märl redo i Torun Metsänkäviä. Och för Helsingin Sunnistajat som gör en jättefin sträcka här och plockar 12 placeringar faktiskt topp i Syrilänen. Och tar ju in Helsingin Sunnistajat lite grann i matchen här faktiskt. Ja, det kändes som att de började tappa och att det då skulle vara tufft för dem. Men en bra placering kan det bli även om det känns som att de inte kommer vara med i slutstriden om en seger. Vad Toppi, paino! Ja, Toppi Syrilänen med en jättefin sträcka alltså. Är sträcksnabbast så här långt. Ännu inget ravinen uppe vid 7,9 kilometer. Ja, då vet det 17. Då tror jag att Axel Granqvist har tappat igen. Eller inte igen, han öppnade väldigt bra.
En riktigt jobbig sträcka för Joar Hertin som nu passerar uppe. Och då är de 22 minuter efter. Nej, Joar har haft det jobbigt. Ja. Det här Bäckelaget då som snurrar där uppe på slutet. Precis som gått över vägen upp till Vipbergstugan där. Mm. Och det är det som Orion kanske var med på lite grann då. Eller så har de bara passerat. Checken då var ju till Sikora som springer för KV. Även Densen och Anton Thunong är på väg till växling. Helt okej av Densen tycker jag. De ja. Kämpar på här. Det får man lov att säga. Det är riktigt bra måste jag säga. 11 just nu alltså på vägen till växling. Där ser ni Anton då bakom Wojtek Sikora, KV. Och nu kommer också Panke Kansta, Malung, Kalvarasti och IFK Göteborg till förvarningen. Och ravinen Axel Granqvist stämplar nu vid 7,9 kilometer. Och då gör man det, ravinen som 25a. Och då är man nästan 23 minuter efter. Nu är han 4,5 minut långsammare än toppen Syrilänen. Så att han har gått på några bommar. Ja. Eller är en stor, det vet jag inte. Men har inte lyckats hålla den farten han höll i början. 10 då för KV, 11 för Denzel. Kallar man Rasti på väg in med Rolo Sernis. Mm. 57.07 har Toppe Syrilänen som snabbast på sträckan så här långt. För Helsingin Sonistajat alltså. Johan E. Klarsson är femma på sträckan. Han är lite drygt 3 minuter långsammare än Toppe Syrilänen. Ja, men det är faktiskt riktigt bra när man ligger i ledningen att ändå hålla så pass jämna steg. Och han hade ju ett misstag som ändå kostade lite tid. Mm. Kalmar Rasti då på väg in till växling här. Rodo Sandvi ska lämna ut till Lauri Nenonen på den sjunde sträckan. Här kommer Simon Svensson för Panke Kansta. Här kommer också Johan Högstam för IFK Göteborg in till växlingen. Göteborg nu på en 14:e plats. Panke Kansta alltså 13:e. Då har Johan Högstam är 5 minuter långsammare än Toppe Syrilänen på sträckan. Ja, ni hörde själva. Filip Wahlsten kom in där. Svårt som fan. Ta det lugnt till Johan Nordlund, veteranen i målarna. Ja, det var inte riktigt som Rasmus. Det var skitkul. Ja, och Göteborg alltså på en 14:e plats. 13:54 efter täten. Han har tappat lite sträcka för sträcka. Hela tiden Göteborg. Nej, men det kan vara tufft det där. Alltså, ibland är det lätt när det är medvind och bara flyter på. Då är det de andra lagen som jagar. Men sen så ska man själv jaga. Och det har de ju fått göra redan från början. Och det blir mer och mer pressat läge. MTNUI, lag 2 är på väg in. Och även Kils OK som klamrar sig fast här uppe. Gör det jättebra, Olof Skoglund. Och nu också tunar vi förvarningen, Henrik Johannesson. Han är faktiskt tvåa på sträckan, ser jag här. På väg in till växling. Han gör en bra sträcka, Henrik. Ja, och du var inne på det. Så han har flugit fram. Ja, han har det där ibland, Henrik Johannesson. Men han är ändå ett par minuter långsammare än Toppe Syrilänen som verkligen fått på ett bra lopp. Ja. För sitt Helsingin Sonistajat. Men han gjorde en helt okej världscup i Norge på medeldistansen. Ja. Så att internationellt så står han sig bra när han gör fina lopp. Erling Järmestad står ni. Ja, ser ni här igen då i MTNUIs andra lag. Alltjämt bästa andra lag är man. Studenterna, tekniska studenterna från Trondheim. Och säkert inspirerad av första laget där då. Som ligger med långt fram. Så Olof Skoglund då för Kils OK. Ja, ah, bra de springer Kils OK. Olof Skoglund nu till Even Lindås på den sjunde sträckan.
Sigtuna väntar vi på då. Nydalen och Tyrving, Ivar Lundanäs där, Håvard Haga för Nydalen och så Henrik Johannesson då som vi ser här för Stora Tuna. Så nu har Olle Kalered och sen Viktor Svensk, Anton Sjökvist och Emil Svensk. Det är avslutningen det för Tuna. Ja, det är en stark avslutning, men det är många lag som faktiskt kan mäta sig rätt bra med den och som har ett försprång på dem. Och han är tvåa på sträckan, 59-25. Det är bara tre löpare. Det här är fyra löpare under timmen på den här sträckan. Diskuterar om lite lampa här tror jag. Kör på den. Sa Johannesson för att det var lite mindre lampa ut på sträcka 7, men att det kommer räcka. Ja, och jag tror att han har rätt i det faktiskt. Ja. Så här ser det ut då vid växlingen mellan den sjätte och sjunde sträckan. Så här långt har vi 20 lag som har växlat ut på den sjunde sträckan. Nydalen som 19:e. Ska vi se Tyrving. Ja, kanske inte har kommit. Jo, Tyrving har varit inne här också. Och Ivar Lundanäs har skickat ut Håkon Jarvis Drage. Här ser ni sträcktiderna då med Toppi Syrläinen 57.07. Dryga 2 minuter snabbare än Henrik Johannesson och Severi Kymäläinen för Tamperen Pyrentö. Då tar vi oss ut i skogen då på den sjunde sträckan. Samtidigt ser ni också att Toppi Syrläinen som plockat flest placeringar så här långt. Ett väldigt fin sträcka av Toppi för Hälsingen Sonestajat. Nu ska vi ut i skogen till Rickard och Jonna. Som sitter och tittar på en fantastisk soluppgång. En orange-röd sol som tittar upp borta i horisonten. Känns rätt okej. Ja, verkligen. Det varit fina timmar vi spenderat här vid den här kontrollen nu på sträcka 5, 6 och 7. Precis, för nu är vi ju på sträcka 7, sista gången i det här partiet, i alla fall på de här sträckorna ska vi säga. Vi har tittat lite på GPS, du och jag. Det händer grejer i spåret, vi ska inte avslöja för mycket, men det missas. Det gör det, det är väldigt spännande att kika på den, men vi ska se hur det ser ut när de dyker upp här vid vår kontroll alldeles strax. Förutsättningarna hade ni ju klart för er. Börje Skog för Sno, 48 sekunder före Alexis Sorsa då för Tampere Pyrente. Så var det. Men ska se vem som är först utav de två när vi kikar. Och sen öppnar det upp för Linnea där bakom också förstås. Och NTN nu i. Som var 1.22 respektive 1.31 bakom vid växlingen nere på den sjätte sträckan. Nu känns det som att det har blivit lite mer upptrampat in till den här kontrollen. Så vi har sett färre missar nu. Även på de här lagen som är lite på de andra sträckorna. Ja, och nu är det ju också väldigt ljust måste vi säga. Jag är lite förvånad över att så pass många har tänt lyse fortfarande. Nu är det ju rena dagen. Och nu är det dagen. Den sjunde. Jag var ändå förvånad när jag sprang sista sträckan på damkaveln hur pass lite uppsprunget det var. Ja. Jag hade förväntat mig lite mer stigar. I alla fall på vissa ställen. Men det är faktiskt inte särskilt uppsprunget i den här terrängen. Och nu känns det som att de har släckt lampen också. Så nu har vi ingen hjälp för några lampor som kommer in utan nu får vi försöka spänna våra hökögon och se vilka lag på den sjunde sträckan som skulle kunna komma först hit. Och jag sneglar bort mot den här fantastiska solen som är vänster om oss. Otroligt vackert här. Och nu väntar ju en morgon här med spänning och dramatik verkligen med upplösningen av 10 mila. Ja, det börjar ju dra ihop sig nu. Kommer IFK Umeå på sträcka 5? Så är det. Inte första laget om. Nej, de är lite längre fram. Det har varit mycket i Umeå den här helgen. Ja, verkligen. Både i damkaven och herrkaven och ungdomskaven också tror jag. Ja. Det är kul att se Norrlandslagen här. Visa hur man orienterar i den här terrängen. Ja, de bärskar det. Sannoliken.
Då ska vi se om tätlagen behärskar in till den här kontrollen som är den samma som vi har sett tidigare på sträcka 5, 6 och nu också då på sträcka 7. Den här branten. Nu ser jag en snortröja va? Och Linnea. De är tillsammans. Ja. Här kommer Börje Skog. Och så sätter stämpeln då klockan där. Och så kommer det Linnea. Men våra Linnea bakom som är några sekunder bakom. Och ingen TP. Ingen Alexis Olsa. För Tampere blir inte. Och vi såg ju att han var före Börje Skog, kan vi avslöja kontrollerna innan här, Jonna. Men sen har han bommat. Ja, det har bommats ganska friskt här på den sjunde sträckan på den här slutningen, kan vi säga. Ja, vi såg ju Börje Skog gå helt snett in på några kontroller här innan. För att sen rätta till det här. Och Alexis Sorsa för TP stod ju vid sin kontroll bara några meter från. Vi kan få det där på GPSen sen. Men ser inte den och missar. Och nu kommer han här borta, va? Då är det väl bortemot minuten, skulle jag säga. Ja, det blir minuten. Här kommer Sorsa för Tampere-Pilte. Känns kanske lite stressad. Men ingen är inte ännu, va? Kommer de där uppe, Montro? Nej, det var ingen. Nej. Grönklätt. Ja, vi gör så. Medan vi väntar på en ny ära i den här kontrollen att vi lämnar till studion lite kort. Ja, ni ser själva här vad som händer här nere i sluttningen i början av den sjunde sträckan. Det har missats friskt här, Lena. Ja, och det är ju som de sa från skogen att Sno började bomma och sen bjuds Tamperen tillbaka in och så... Eller Tamperen bjuder tillbaka. Så att det har bommats om vartannat. Och det som blir intressant är ju vad gör lagen bakom? Mm. För där kan de ju plocka tid nu. För även om de här fyra topplagen håller nästan samma avstånd sinsemellan, så är det ju bakomvarande lag som kan plocka in mycket tid. MTN, ni passerade som fyra såg ni här vid ryggen nu på Börje Skog, va? Ja, det är det. Och Linnea Oskar Sjöberg. Precis. Här är de nu på kanten på den norra sluttningen av Getryggen. På väg då bort över här på den sjunde sträckan. När de sträcker ut mot den åttonde kontrollen som det är för de här bägge. Och det är en kontroll som också har vållat lite bekymmer för vissa lag. Nu är det med två stycken som går lite i bredd, men vi får se om de stressar upp varandra. Ja, på lite olika nivåer också just nu. Oskar Sjöberg där nere då för René och Erik Börjeskog här i helvitt framför oss. Och så tätare till lite som ni ser, lite sämre sikt. Mm, de ligger ganska bra. Ja, ligger hyfsat i nivå. Kanske något långt ner. Ja, där var den. Oskar tog den där före Erik. Men Linné och Södertälje Nikon tillsammans där. Ska vi ta oss tillbaka till Rickard och Jonna då. Vi har fyra lag som passerat där ute. Senast var det MTNUI. Ja, här ser ni själva då på... Alldeles strax. Passerade ju, som ni sa, för ett tag sedan. Ja, vi kan vänta lite till Hugo till Rickard för att vi ser här på GPSen att det kommer dröja lite en stund innan nästa dag kommer. Ja, det är ju, tisdagen ser ju faktiskt ut att ha bra koll på sin kontroll medan bäckelaget snurrar. Men alltså, alla de här kontrollerna har ju vållat mycket bekymmer för tätlagen och det trots att det är ljust och god sikt. Så det handlar väl om det här med tempoväxling och att vara riktigt noggrann med var i sluttningen befinner jag mig. Här ser vi Alexis Horsa då, som har stämplat också där borta vid den åttonde kontrollen. Är ju bakom då
Börje Skog och Sjöberg i Södertälje Mekan och Linné. Som är de två framme i täten just nu. Före då Tampereen Pyry inte här och sen vet att M2N nu också har passerat vid den första tv-kontrollen där vid den sjätte kontrollen där vi har Rickard och Jonna. Och ni ser på GPSen där också att teasaren då smyger vidare, gick ut som sjua ju, gjorde teasaren. Och det är Mikita Svihain som springer för OK-teasaren den här sträckan. Och han gör det bra så här långt. Ja, nej men som sagt, verkar ha bra koll på vilken gaffling han själv ska plocka. Det som vi såg med TP här då som rapporterades från skogen var att han stod bara någon meter från kontrollen. Ja. Och det är ju frustrerande. Du har gjort allting i stort sett rätt, men du får inte skärmen och så ska du snurra lite och komma tillbaka till samma ställe. Fyra lag har varit där vid den sjätte kontrollen där vi alltså har Rickard och Jonna. Och ni ser ju själva att det är ett tydligt hål här bakom nu. Det är snart bara tre sträckor kvar att springa. Mm. Ja, väldigt intressant. Och då kan vi också se längst ner i bild att Stora Tuna är på väg att smyga sig framåt. Absolut. Och det är ju det. Varje bom gör ju att lagen bakom bjuds in till en bättre placering. Mm. Det ligger ut där längst ner till höger ser ni Stora Tuna komma där nu med Olle Karl Rede på den här sträckan. Här är MTN nu förresten med Isak Jonsson. Vi då följer med ett tag. Storebror Elias springer ju sista. Ja. Jo, ett starkt lag. Och NTNUI har ju faktiskt chansen här att inom kort få lite synkontakt med lagen framför. Absolut. Ja, vi får gå tillbaka till Rickard och Jonna som ser löparna lite så där i närbild. Allt är härligt. Ja, sannoliken. Vi ser det härligt att se löparna i närbild som de säger. Ser vi framåt. Vi ser inte bara sjundestegslöpare. Jag har sett fyra sådana. Vi ser ju även femte och sjättestegslöpare som kommer hit med fokuserade blickar. Väldigt glada personer också. Assa Hellström för Ravinen sprang förbi här och sa wow, det här är den finaste banan jag sprungit. Det är kul. Det är ett gott betyg kan man säga. Verkligen. Det är otroligt fint här ute. Och just där vi är, den här sluttningen är ju väldigt, väldigt speciellt och knixigt. Men man ser en bit och det är fantastisk blåbärsterräng kan man säga här. Här kan man plocka blåbär om någon månad. I stora mängder tror jag. Verkligen. Det är en sån härlig blandning tror jag, speciellt på de här sträckorna av otroligt fin och lättlöpt terräng och de här riktiga orienteringssvårigheterna. Det gäller att anpassa farten. Ja, vi väntar på femte laget som ska vara på gång. Vi ska se vilka det kan vara. Vi kommer någon med lampa där uppe, men det är väl knappast någon sjundestegslöpare som har sprungit ut med någon lampa. Det var du i tror i varje fall. Jag har inte sett någon sån. Men det är väl nog sjätte sträckslöparna i sådana fall. Nej, det är Orion som kommer här faktiskt. Stämplar där, springer med kartlyse. Då har de sprungit riktigt bra. Är cirka 8:20 efter och gick ut 8:51 bakom. Oj, och här kommer teasern också va? Här kommer teasern. Ja, men de har då plockat lite. Faktiskt båda de två plockat lite grann. En minut faktiskt. Väldigt bra sprunget utav dem. Då är det väl Bäckelaget som ska vara näst på tur. Om vi nu följer hur det såg ut nere vid växlingen. De var väl bara en tiotal sekunder bakom va? Efter och de var ju till och med före tisaren. Just det. Men har vi också sett på GPSen kanske göra lite misstag här tidigare på banan. Ja, inget
Bäckenlager vad jag kan se, varken till höger eller vänster. Vad tyst det blev helt plötsligt. Det har varit en stridströmlöpare nästan hela tiden här, men nu blev det helt stopp. Det är en hel del fågelkvitter här ute. Det är väldigt mysigt. Ja, sannoliken. Men Orion, alltså vilken stafett de gör. Här kommer han, kommer han lite vänster. Han hoppar lite grann, håller sig ner och tittar. Han ser inte oss. Nu ska han väl vända upp där, va? Nu kommer han. Vad har vi nu för tid där? 9.50, men det här har vi... Ja. Här kommer han. Här kommer Bäckelagen. Yes. Då har Helsingesundens där passerat. Då är de 10 minuter efter. Har tappat cirka minuten på täten då, fram till den här kontrollen. Ja, såg lite stressad ut. Vi gör så att vi lämnar det här partiet nu på den 7:e sträckan och laddar upp helt enkelt för den 8:e sträckan och upplösningen av 10 bilar 2023. Snabbast fram till den där 6:e kontrollen, och så här långt är Oskar Sjöberg på den här sträckan före tisaren Mikita Svihain och Hugo Unosson från Orion, som också har sprungit väldigt bra. Det är precis som Thomas Heikele från Helsingin Sonestad. Alla de där fyra är samlade inom 40 sekunder fram dit. Ja, och det är det som är så kul att se, att de här lagen bakom tar chansen att när det bommas i täten, jag gör det inte, utan jag sköter mitt och så plockar man tid. Och Gaffling här nere på kanten som ni ser, och Erik Börreskog strax före Oskar Sjöberg, men de är tillsammans kan vi säga. Ja, och då väljer väl de att gå lite tillsammans, medan TP får ju då ta sitt eget beslut, har ju inte sett dem när de sticker iväg. Och likadant att NTN nu i kanske skymtar TP, men gör nog ändå liksom sin egen bedömning, vart springer jag snabbast själv då, medan Linné och Sno kan vara lite styrda av att ja, men nu är vi ihop och man dras lite till varandra. Men vi ser att de har olika gaffel. Ja. SNO då, D-gaffeln då, den första av de där två som kommer där, och Oskar Sjöberg, Linné har E, den bortre där, närmare 11 sen i och för sig. Ja, det har ju varit lite intressant, för att du kunde haft två kontroller då innan den längre sträckan, eller en kontroll innan den längre sträckan, och så likadant tvärt emot då efter, så att ja, det splittar ju upp sig lite grann. På TP står det F där. Mm, och då har de haft två kontroller innan långsträckan. Så är det, precis, så är det. Vilket då borde vara snabbt, för ja, nu ska de ju bara exakt fram till 11:an. Jajamän. Passerat där också vid 6:e kontrollen nu kan vi notera att Kalavarasti, Lauri Nennonen, han är snabbast fram dit. Han har gått klart snabbast, 19.06 har han fram dit. Jämfört med Oskar Sjöberg så är han 1.20 nästan snabbare. Bra start också på Quentin Mollet i IFK Göteborg, som är där som tvåa där ute och uppe som tia nu, har plockat fyra placeringar ute i IFK Göteborg på uppmarsch faktiskt. Plockar på täten tydligt, gör IFK Göteborg och Kalamarasti. Två tungviktare verkligen. Ja. Och ja, det är ju faktiskt flera sträckor kvar. Ja, ja. Även om jag har varit inställd på att det ska inte gå att vända på det här med så pass mycket tid framåt. TP springer runt väldigt mycket där tycker jag. Ja, undviker de här myrpartierna då, tycker kanske att det är alldeles för blött. Var det det, tycker du? Nej, det var i stort sett bara någon myr ja, som var lite småblött, så jag tyckte inte att det var så farligt. KV och Toron Metzenkeviat passerar också som 11 och 12 där ute. Och nu kommer Malung dit också, Johan Nordlund. 13.45 efter. Då är han 2,5 minut långsammare än Lauri Nennonen ute i Johan Nordlund. Här har de 10 bästa vid 3,2 km passeringen där vid den 6:e kontrollen. Ja, det är ju fortfarande fyra lag som har en rejäl lucka neråt, men som sagt fortsätts det att bommas på kontroller här och där, så kommer bakomvarande lag att krypa närmare om de sköter sitt.
nu stämplar Stora Tuna. Olle Karlred är ute. Han springer bra. Han är bara 18 sekunder långsammare än Lauri Nennonen. Så att även Tuna går bra där. Uppe på en 15:e plats nu är Stora Tuna OK. Vid den sjätte kontrollen alltså här på den 7:e sträckan. Och det är 3 sträckor kvar. Och 8:e, lång och tuff. 9:e kortare. Och sen 10:e då, som vanligt ganska lång avslutningssträcka. Ja, 8:e och 10:e är likvärdiga i både längd och tid. Så att där kan man ju liksom känna att man sätter en riktigt bra löpare på 8:e för att täppa till. Och så kanske man har någon som är något sämre individuellt men en riktigt bra spurtare. Det är ju också något, ett upplägg man kan ha diskuterat i klubbarna. Här kikar vi igen då. Ni ser Bäckelaget där. Går på en riktig mina där ner till 3:e kontrollen. Tappar helt riktningen ner där. Ja, och det är ju så onödigt när det finns en tydlig stig med en kurva. Du ska liksom veta vart du passerar. Men det är flera lag som har slarvat ordentligt. Och bland annat gjorde ju Södertälje Nykvarn det också. Och det är därför som de bakomvarande lagen plockar tid på täten. Vi ser Helsingin Sonistaj att svaja mycket på kontroll 5 och fick backa tillbaka. Och äventyren Metsänkävet. Medans IFK Göteborg sköter det väldigt bra och har fått bra styr på orienteringen. Ja, verkligen. Kontin Molé alltså för IFK Göteborg. Robert Märe leder där för Toro Metsänkävet på den här sträckan. Det är 41 lag som har gått ut på den här 7:e sträckan förresten. Hagaby senast som 41. 36 minuter efter täten är Hagaby. Och 15 lag har passerat vid den 6:e kontrollen här på den 7:e sträckan då. Senast var det Stora Tuna med Olle Karlered.